Barn blev beroende av tv-spelet Fortnite och nu stäms spelbolaget. Ja, barn har varken ätit, sovit eller duschat då de blivit beroende av att spela spelet Fortnite. Det är nu tre föräldrar som stämmer speltillverkaren Epic Games efter att deras barn har blivit besatta av tv-spelet. Ett barn ska enligt föräldern ha spelat nästan 8000 timmar på mindre än 2 år, vilket blir ett genomsnitt på hela 3 timmar om dagen. En kanadensisk domare har godkänt föräldrarnas talan och uppmanar nu fler i området att ansluta sig om de känner att deras barn har blivit skadligt påverkade av spelet. Och över 200 personer ska ha anslutit sig än så länge.